Och nu har vi då Robert Gustafsson. Välkommen. Tackar. Hej Robert, och hej. Roligt att du är här. När man pratar, nu pratar vi lite om Guldbaggen som fyllde 50 år med Stig Björkman här då, som har varit med ända sedan början, och det har ju inte du varit riktigt, men det finns några av er här, eller en hel del av er minns ju en guldbaggeutdelning. Du var inte nominerad eller någonting, men du var ställslad som prisutdelare. Du skulle dela ut Silverfisken. Och fler än jag höll ju på att svimma av fasa när du sprättade upp kuvertet. Och vad hände? Jag skar mig i fingret, ja. Det skar i fingret. Ja. Jo, just det. Nej, men det var ju Lennart Swahn på den tiden. Och då hade vi även en tofs hängande, tror jag, som vi skulle dra i också. Men det var ju ett fiktivt pris. Det var ju, vi kunde ju ha fått för bästa special effects, som numera är borttaget, har jag hört. Ja. Precis. Men du chockar i alla fall tv-publiken och publiken där på... Jag vet inte om det var cirkus eller vad det var, men det var... Ja, det var på den tiden när guldbaggeutdelningen fortfarande var väldigt stiff. Det var ju väldigt så här intern konkurrens och avundsjuka och väldigt mycket. Det var väldigt stel ställning ofta på utdelningarna. Det var väl det vi försökte spräcka. Jag jobbade här då faktiskt. Vi repeterade i manege med Glenn Killing, tror jag, här på Berns. Ja, ja. Och jag åkte och spelade samtidigt revy, tror jag, med Parnevik, så att då åkte jag skytteltrafik mellan repetitionerna där då. Och ut till cirkus och gjorde det där. Men sen dess, nu är det ju liksom mera, nu är det väldigt mycket fest och mycket skratt. Ja. På och är det bra för en gala, eller ska det vara lite mer allvarligt, lite mer högtidligt? Jag tycker kombinationen är bra. Alltså, ofta som tv-underhållning, det är faktiskt tv-kameran som är där. Hade det inte varit tv, hade det kunnat vara egentligen hur det hade velat, för folk kan ändå bara vilja att äta smörgåsbord och dricka alkohol. Så att, men i och med att det kommer där, så kan man nog tänka på det. Och då är det bra att det blir lite underhållning. Och det ser ju Sissla till att det blir. Mm. Och nu står jag här med liksom... vi skriver filmhistoria, eller Robert snarare skriver filmhistoria. För ingen film har setts av så många människor på så kort tid. Vi har ingen distributör här, va, från Disney. Vad vill du veta? Jag vill veta antalet besökare till dags dato. Till dags dato, det närmar sig en halv miljon. 365 000 på 5 dagar, tror jag. Ja. Vilket är fullständigt enastående. Alla går man ur hus, det finns inte biljetter att köpa och så vidare. Trodde du att det skulle bli så stort? Nej, det trodde jag faktiskt inte. I och med att bokläsare brukar alltid vara väldigt negativt inställda till filmatiseringar. Filmen är ju filmen och boken är boken, har vi ju sagt från när vi började med det här för 3,5 år sedan. Men man får utgå från att man gör då, om det nu är 6 miljoner bokläsare, så vet man att det är 6 miljoner besvikna besökare. För att de har en helt egen bild i huvudet av exakt hur det ser ut och exakt hur Erland ser ut och hur han låter och allt det där. Så att, då får man bara tänka att vi gör filmen så pass fångande och liksom underhållande att man glömmer bort boken helt enkelt. Det är det enda sätt du kan göra det på. Att tänka på det viset. Men sen får vi se. Det spännande, det tycker jag just nu, är ju liksom resan utomlands med filmen. Hur den kommer att tas emot. För att nu har vi pratat mycket med utländska journalister från mestadels Europa, men ändå ifrån Australien och vad det nu kan vara, så är det väldigt mycket... Bilden av Sverige är ju väldigt mycket deckare. Det är mycket blod och Stig Larsson. Andan som ligger vid hela svensk filmexport. Och den bilden vill man ju ändra på, så att säga. Att det inte bara handlar om det. Så att det blir väldigt spännande att se hur det tas emot. Det jag har hört är att Frankrike är väldigt stå på tårna och är väldigt, väldigt... tror väldigt mycket på filmen och har beställt, tror jag, 280 kopior och sånt där. Så att det låter som att, för mig blir det spännande att se vilket land den verkligen slår, eller griper tag, var den slår någonstans utomlands. Det är väldigt unikt också att den har fått distribution av Studio Canal då, som inte distribuerar så mycket annan svensk film, utan det får man ju se som ett väldigt gott betyg till er. Ja, jag tror att det är den första svenska stora film som de faktiskt lanserar utomlands. Av dem? Ja. Av dem, ja precis. Och det är 10 år sedan du fick en guldbagge för 4 nyanser av brunt. Och då var det också en sån här lite, du plockade ner dina roller lite jämfört med kanske som vi är vana och träffade i tv-rutan. Men det
ganska långt mellan gångerna som vi ser det i filmsammanhang. Kommentar kring det? Det finns nog fler förklaringar till det. Framförallt så tror jag det handlar mycket om att det skrivs för lite filmmanus. Jag hade inte läst boken 100-åringen för att jag läser inte så mycket böcker. Jag läser ju mest manus. Sen yrkessjukdom man har fått. Men tror jag att för mig var liksom huvudsysslan är i teatern. Det är där som man får liksom energin och det är där man får liksom skådespelaryrkets grundpelare i scenen. Filmen är ju ett bildmedium i första hand och där hamnar man liksom ganska ofta på andra plats så att säga. Du kan ju göra teater utan ljus, utan ljud, utan scen, utan publik till och med nästan. Men skådespel kan du inte plocka bort. Men film kan du göra liksom ändå. Dels är det det och sen är det ju alltid mycket väntan. Jag är inte så mycket för det här med att sitta med plastmugg och vänta. För att jag är ju då arbetsnarkoman och tycker att tiden kan användas till bättre saker. Och du är jättefin i hyn, men slet inte den här masken på ditt ansikte? Jo, men du ser lite fortfarande. Är det mycket sviter från? Sviter från, ja. Ajajaj, för det satt jag och tänkte på hela tiden. Oj, stackars liksom det här klistret. Och svettades du inte floder under den här masken? Jo, det var väldigt tufft. Jag tänker på det när man ser att de landar i Bali och åker någon bil där fram till något hotell och det ser helt underbart ut. Jag tänkte, om man bara kunde liksom få dem att få känna in där och sitta bara i några sekunder och känna efter hur det känns att sitta i den där lastbilen. Hur det liksom bara snurrar i huvudet och det bränner som eld. Det var jättejobbigt var det, men det var värt det. Ja. Tack så jättemycket. Du har ju någon likhet med någon annan kom jag på nu när vi pratar mask. Dustin Hoffman gjorde ju en 100-åring i Little Big Man. Men det var bonusinfo, det var. Ja, just det. Ja, men det vanligaste är att man i film får se någon som har åldrats i slutscenen. Vi ser att Chaplin ska få sin Oscar och har nu blivit, vad han nu var, 86 eller något sånt där. Och så är det någon då man ska in på i slutscenerna så är det ofta. Men den här filmen är ju ett visst tvärtom. Man följer från början till slut någon som är 100 men som inte är 100 på riktigt då. Utan återblickarna ska istället då vara maskeringen faktiskt. Ja.